Du, Jummi, hur mycket pengar tjänar du på pizzerian? Jag vet inte, kanske 80 kronor i timmen eller någonting sånt. 80 kronor i timmen? Alltså, jag tjänar 200 kronor i timmen. Va? Ja. Nej, aldrig. Jo, men Och det var... jag som gör ett bättre jobb än dig. Vad då gör du bättre jobb? Vad Ja, snackar du men om? jag jobbar snabbare, jag är duktigare på att göra pizza. Alltså, You name it, jag kan bara rada upp. Jag kan göra en pizza med bakbundna ögon och armar och fötter. Alltså, Blir det okej. verkligen en riktig pizza då, verkligen? Okej, vi gör så här, Jubi. Jag tycker att du och jag gör en utmaning. Vi testar vem som Ja, klarar av sure. att tjäna mest pengar på de olika arbetena i Bloxburg. Och den som tjänar mest är den bästa arbetaren i Bloxburg. Är du med på det? Ja, jag är med. Vi Okej, kör på det. då drar vi ut och börjar. Kom nu. Yes. Missa inte Thomas nya merch. Du kanske har muggar, kepsar, tröjor och massa annat. Finns på tomemerch.se. Kul att se dig och dig och dig och dig här. Och även du där borta bakom gardinen som gömmer dig. Det är jättekul att se er här. Och idag är vi alltså i Bloxburgs fantastiska värld. Och Jumi och jag ska utmana varandra i vem som är bäst på att arbeta i Bloxburg. Okej? Vad ska vi börja med att jobba med då? Ja, men så här är det va. Här är Mikes motor. Så att jag vill att du och jag kommer att arbeta här samtidigt. Jag har aldrig gjort det här någon gång. Du får en minut på dig nu, okej? Jag kommer att ta tid. En minut får du på dig. Så kämpa på nu, Jumi. Vad ska jag göra? Herregud, vad ska jag göra? Jag skulle vilja röd. Alltså, ni hör. Okej, jaha. Jumi säger att hon är bäst på arbete i Bloxburg. Men det verkar inte. Alltså, jag har aldrig gjort det här någon gång förut. Det är första gången. Oh, du klarar en tack så mycket sånt. Okej, du vet, du har typ halva tiden kvar bara. Så du måste ju höja upp ditt tempo, kan man säga. Vad gör du då? Du bara står och tittar på mig. Ja, sen är det min tur nästa gång, vet du. Så att vi kör en runda i var, tänkte jag. Jag måste ju hålla koll så att inte du fuskar också, okej? För långt bort. Nej, jag stod för långt bort. 17 också. Okej. Det stod att jag stod för långt bort och målade. Nu är den klar. Du har nu 10 sekunder kvar på dig, Jumi. Du måste skynda dig nu. Hon vill ha en grön färg. Ja, jag fixar det. Ödlan grön. Ödlans det här. Och där är tiden ute, Jumi. Nej. Så nu vill jag veta hur mycket pengar du har samlat ihop faktiskt. Så att jag vet vad jag ska slå för något. Wow, rackat på någon. Okej, jag ska kolla. Okej, nu sätter den höger. Vad ska Jumi tjäna på första? 56. Okej, 50 dollar. 56. Eller vad man ska säga. Okej, så då, nu är det din tur att ta tid, Jumi, på en minut. Är du redo? Absolut. Okej. Alldeles strax här. Jag är redo, Jumi, räkna ner. Nu är jag verkligen redo. Okej. 3, 2, 1. Kör! Han vill ha en svart färg på motorcykeln. Måla. Okej, där målar vi. Kolla vad fint det där. Okej, du får gärna ge mig lite drick så att jag kan vinna över Jum också. Så där. Ja, vi får se då. Okej, nästa person till rakning. Han skulle vilja ha lite olja. Vänta nu, vart är oljan då? Är det här olja? Nej, här borta är oljan. Okej, det här känns bra. Frågan är, mina vänner, om... Hallå, du har inte lika bra koll som mig. Va? Du har ju alltså, sämre koll än mig. Du ska se, kolla, de gillar det. De uppskattar det här. Han skulle vilja ha... Vad är det där för hjul då? Det där är något däck. Vilket däck är det där nu då? Jo, men det står i vägen. Okej, jag vet Sorry. Inte riktigt. Okej, vänta nu. Okej, han vill ha till hjul på bak där. En bit. Vänta, va? Nej. Nej, jag gav henne fel ljud! Vad har du gjort? Nej. Vad har du gjort? Okej, jag måste ta den här också. Nej. Okej, den här färgen gillar jag. Okej, jag tycker du är en trevlig kund också. Tack så mycket. Okej, vi ses nästa vecka. Hej. Okej, alltså, du är inte så himla duktig. Va? Okej, Jumi, hur lång tid har jag kvar? Alltså, det har gått... Det är några sekunder kvar bara. Nej. Okej, jag kanske hittar den här också. 5, 4, 3, 2... 1-0. Så nu är den stora frågan. Jag ska slå 56 kronor nu för att klara av det. 69 kronor! Yes! Eller Nej! Dollar. Så det betyder att första uppdraget så var det jag som vart vinnare. Och nu, Jumi... Alltså sämsta. Nu, Jumi, är det din tur att bestämma. Vad blir nästa arbete vi ska åka till?
Jag tycker vi kör pizzeria. Pizzerian, jump in my car. Så drar vi vidare till pizzerian. By the way, kolla in det här. Jag har en liten sån här i bilen, va? Vänta här nu. Nu skulle jag lite flexa här för dig. Just det. Där. Så där är jag, cab. Oh, cooling. Så att håret bara fladdrar i vinden. Just det. Så. Alltså jag tycker vi ska tävla om att göra pizza. Oh, ska vi kolla vem som kan göra bäst pizza? Okej, okay, all right. Så vi ska inte leverera. Inte leverera pizza alltså. Okay. Vi ska in här, ja. Oh, right doodle. Okej, Yumi. Ska vi göra så här? Mm-hmm. Att vi tar och jobbar från och med nu. Jobbar vi fram till 07:00. Är du beredd? Ja, absolut. Okej, okay, då ska vi se. Vänta, vad ska man göra för någonting? Jag vet inte riktigt. Okay. Men gud, du vet ju inte alls. Okej, jag måste sätta en låda med ingredienser. Åh nej, jag hade ju slut på ingredienser, Yumi. Vad är det här för någonting? Okej, okay, fyll på. Så, nu ska vi se. Okej, okay, det var cheesepizza. Hur går det för dig, Yumi? Jag känner mig nöjd. Jag tycker det här är bra. Lägg till ost, klar. Boom, eller bang. Okej. Okay. Okej, okay, vi kör till 07:30 tror jag. För det går så himla fort den här tiden. Vi ska se. Lägg till deg. Okej. Okay. Tomatsås. Och lite ost ska den där också ha. Boom. Okej, okay, 07:30 ska vi köra till. Ni ser inte bakom, men det är en halvtimme kvar i spelet. Alltså så. Okej, okay, nu ska vi ha lite tomatsås. Och sen ska vi ha ost. Och sen så ska vi ha något annat salami, alltså jag tror kommer klara det här, Tom. Okej, det är en kvart kvar ungefär. Lägg till deg, lägg till tomatsås. Lägg till, vänta, vad ska vi mer då? Ost ska vi ha också, okej, okay, det grejer vi. Och lite grönsaker. Jag har redan gjort 10 pizzor, Tom. Va? What? Det kan du inte ha gjort. Jag kommer inte hinna nästa, tror jag. Vad har den? Ost, tomatsås. Och där är tiden ute, Jumi. Tiden nej, är tyvärr ute. Skjutton. Så då är frågan, ja. Ska vi gå ut härifrån och kolla, ja, hur mycket pengar? Ja, vi gör det, vi får se. Vi får se då, vem vinner. Jag tror tyvärr att det här inte varit bra. Jag fick $25, Yumi, hur mycket pengar fick du? 33. Nej! Så vem är inte bäst på pizza? Var det 80 till skillnad med 80 spänn till skillnad med 200? Vad är det här? Alltså Yumi, jag måste erkänna det. Jag var kaxig innan, men du var bättre än mig på det här med pizza, deg och ja, grejer. Alltså det var, jag blir lite smart kär i dig för att du är så himla duktig faktiskt på det här. Herre. Kom hit och ge mig en kyss. Ge mig en kyss, Yumi. Det är inte varje dag man blir kär i en pizzabagare, va? Okej, vad är nästa? Nej, precis. Vad är nästa jobb då, Jumpan? Vad tycker du? Ska vi inte fånga den fetaste fisken nere i hamnen? Vänta, kan man fiska? Ja, det kan man, ja. Just det, ja, vi drar dit. Ska vi springa dit eller ska ta bilen? Vänta, bilen är här bakom, va? Bilen tar vi, självklart bilen. Okej, så nästa sprudlande utmaning blir att vi ska fiska. Och jag vet inte riktigt nu. Jag är faktiskt, har du fiskat någon gång, Jimmy? Men gud, vad gör du? Shit. Bara för att du är värst i bilen så behöver du inte köra som galning. Kör som en liten galning. Jag fiskade en gång förut. Okej. Okay. Oh, just gud, det. Gud, hur kör du? Vi ska in här först, Tommy. Just det, så där gör vi. Min hatt ser inte ut att passa mitt hår riktigt. Jag vet inte riktigt. Nej, det ser ut som att du är så här skärmlös. Ja, alltså, du vet, eller hur? Utan. Exakt. Och nu får du ställa dig precis vart du vill och gå och fiska. Det gäller att hitta det bästa fiskestället, eller hur? Exakt. Okej, men vi kör så här. Så jag testar här. Man vet ju aldrig vad storgäddan är liksom någonstans. Exakt. Så klockan är nu 09:05. Vi tar och kör i... Oh, första fisken! Vi kör en timme. Oh, jag har inte ens fått i någonting. Vi kör till 10:00 så kollar vi vad som får den första fisken. Och just det låter bra. Oh, jag fick upp en fisk också. Men samlar man ihop pengar i det här också? Eller hur funkar det? Ja, man ger bort fiskarna till gubben i... Okej. Som jobbar. Jag hänger med. Vänta, vi kanske ska vänta lite länge. Jag står på ett väldigt dåligt ställe just nu, känns det som. Du måste ju se så att du måste ju se när det där flötet åker ner. Ah, det är så det funkar. Ja, nu. Oh, okej, nu går det jättebra. Jag fick upp världens största fisk, att säga. Det monsterfisken kallar de den. Det är stor jäddan deluxe. Fast man ser jag har fått upp en massa spännande fiskar. Jag har ingen aning vilka sorter det är, men de ser spännande ut i alla fall. Okej, jag har fått upp
3 fiskar. Och det är bara en kvart kvar nu, mina vänner, innan den här utmaningen helt är över. Åh nej, det här är inte bra. Vem vinner? Vem vinner det här? Exakt. 10 minuter kvar i spelet, alltså. Det är inte riktigt 10 minuter, det hade ju varit lite konstigt. Alltså Tommy, jag måste säga att det är väldigt romantiskt att stå här och fiska med dig. Ja, visst är det. Jag säger det. Är det där du? Ja, det är det. Du ser ut som en gammal gubbe. Jag har ingen fjol. Nej, exakt. Alltså, ingen fel med att vara en gammal gubbe. Men vänta nu! Klockan är... Det där gills egentligen. Okej, du får den. Du får den för att jag är lite... Vadå, du sa vi kvart över? Nej, 10:00 tror jag sa. Strunt samma! Okej, vi kör på det här. Och nu är den stora frågan. Vi går in och kollar hur det här... Vänta, hur gör man? Vi ska prata här, va? Okej, Yumi. Jag lyckades samla ihop $56. Den stora frågan nu är, om du får mer än mig, så är du en bättre arbetare i Blocksberg än mig. Men om jag får mer än dig, då har jag vunnit och då är jag en bättre arbetare än dig. Så Yumi, jag fick 56. Vill du veta resultatet? Hur mycket fick du? 82! 82? Vad drog du upp, en val eller? Drog upp en tandlös val eller var en albinoval eller? Det är sant, jag vet inte vad det var exakt. Okej, mina vänner, det verkar som att vi har ett resultat. Och Yumi är tydligen just nu den bättre av oss två på att arbeta i Blocksberg. Skulle du vilja se mer videos som jag och Yumi, så lämna en stor tumme på den här videon. Så ses vi nästa gång. Ta hand om er och kingelikör! Hejdå!